ska det bli lådor här runt. Såna här. Lådor med hjul under hela bänken. Men det tror jag vi tar en annan då. Och så ska det upp lite mer krokar för lite verktyg som fattas. Och som ni ser nu så är hela taket gipsat. Och nya lysrör. Det är till och med så det har börjat eka här inne. Fast inte träeka, den ska vi ta sen. Det var väl allt för idag. Ha det bra, så hörs vi. Hörs.